Hej! Ja, ibland så känner jag bara för att göra någonting annat och inte samma sak som jag alltid gör. Så nu tänkte jag faktiskt åka och fixa lite radatorn. Vi ska sätta upp tre stycken radatorn har jag tänkt mig. Ett borta vid oljan. Ett borta där jag har, eller borta vid Oljedalen. Och ett borta där jag har min oljestrand. Och sen tror jag att jag kommer göra uppe vid, där uppe där kvartsen är. Alltså där borta där jag har lite kol och så. Det är nog de ställena det har. Jag behöver ju ha el också, så det får inte vara för långt borta från el. Så det är vad jag tänkte jag skulle göra nu. Men vi börjar att kolla så att jag har allting. Jag behöver en, två, tre. Vi tar fyra för säkerhets skull. Och jag har mer än väl av allting. Men det låter väl bra. Så går vi bort till bilen. Ska vi se, hur hade jag med 50 sådana, 10 sådana, 50 sådana, 1000 sådana. Ja, men det är rätt okej. Och 500 sådana. Ja, men vapen och ammunition har jag. Bränsle har jag 100 i alla fall. Vi ser hur mycket jag har i bilen. 99, det är ju perfekt. Och hur mycket hade jag till den? Den har 100 också. Jag måste ha fyllt på den alldeles nyligen. Så. Min tanke är att vi åker upp till Oljedalen först. Och sätter upp den uppe på toppen där jag har mina termo... Oj, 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 oj. Kör lugnt. Jag har... Gud vad den håller på. Där jag har... Vad heter det? Mina geotermiska generatorer. Vi börjar där. Och så kör vi ihjäl den först. Oj, oj, oj. Och så tar vi den här. Så. Nu ser jag. Där var en. Och som vanligt är det ju alltid samla sånt här om man kan. Och då undrar jag var den tog vägen. Där var det. Och den här svarta ammunitionen jag har nu, den är målsökande. Lite fusk, men väldigt effektivt. Så. Vänta. Ladda. Den är lite läskig den här vägen att köra på. För kör du utanför så är du borta. Jag vet inte sjutton vad det är med... Den hoppar väldigt mycket då. Jag dog inte. Lite yra i huvudet bara. Nu dog det. Förr kunde man inte köra på dem och ta död på dem, utan då överlevde de. De bara ruskade på sig. De stora gör ju fortfarande så. De ruskar på sig och sen så är det full fart på dem igen. Min första tanke var att ta dem uppe på det berget. Men det är ganska långt ifrån Oljedalen. Så min fråga är om man ska
Sorry. Om man ska sätta dem någonstans lite närmare bara för att täcka upp bättre. Jäklar vad de håller på att sladda. Jag måste ha sommardäck och det är vinter eller någonting ute. Så frågan är... om jag ska sätta den längre bort. För att få så bra täckning som möjligt. Men samtidigt så vill jag ha, med den här skogen också. Kan jag sätta den här uppe på? Organisation. Tydligen. Lite irriterande, det är en sån kort sträcka. Så, om vi då loggar in. Ja, vi får ganska bra täckning nu. Det är ett litet hål i mitten här. Det är jag inte riktigt får med. Det ser ut som det finns geishra jag inte använder. Nej, claimed står det. Och claimed. Ja. Frågan är om jag ska sätta ut en till längre bort här. Alltså... va? Två var det jag ville ha. Jag tog med mig grejer för fyra så att... tror jag vi sätter den här uppe. Jag kanske är för nära, jag vet inte. Tror ni? Kan det vara en bra idé här kanske? Koppla in den och se vad den innebär. Vad får jag för nytta av den? Jag gjorde egentligen inte så mycket nytta.
Men då gör vi nog så att vi flyttar på den andra istället. Vi låter den här vara kvar. Och så flyttar vi på den första istället. Och så sätter vi den upp. Vi gör som vi tänkte från början. Vi sätter upp vid geishan. Eller som jag tänkte från början. Jag gillar min jetpack. Alltså, innan man får jetpacken så är, inte, så är det jobbigt att ta sig runt. Fördelen med att hålla sig här uppe, det är ju liksom att man slipper bli beskjuten hela tiden. Jag kan använda mina obelisker till att ta bort allt elände som finns här. Det finns en lila. Det finns en lila slag där uppe, eller... Så. Och så, så. Och hej. Nej, längre bort. Oh, titta på den jättespinnen. Aj, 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 aj. Sådana gillar vi inte. Se. Är den död nu? Jag tror inte den är det. Jag tror bara den är irriterad på mig. Jag vet att min kära gamla arbetskollega Adrian har sett på det här avsnittet, så hade jag sagt att det här är för dig, Adrian. Den är nog död. Var den? Ha! Och två till. När man höll på att ta fram det här, det var många som diskuterade vad om man skulle kunna utvinna den här gasen och göra något vettigt utav den. Men istället kunde man ta bort dem, vilket jag är väldigt glad för. Frågan är hur långt, om vi tar bort den nu. Först har vi den här. Så. Snyggt. Jag är för långt bort givetvis. Jag kan inte ta bort det. Snyggt det ser ut när den står i luften och hänger. Frågan är då om...
För tittar man då så är det ju lite dutt här uppe. Så frågan är om man ska dra åt andra hållet istället. Där nere var det massa svampar såg jag. Oh! En Samor. Impure. Okej. Okay. Ja, det är bra att veta var den finns eller vad. Däremot tycker jag den är läskig när den på viskar. Jag har varit på 80-talet så hade någon säkert sagt att det var jävelstyrkan. Vi som håller på med Dungeons & Dragons blir ju anklagade för att hålla på med jävelstyrkan. Så tror jag så har vi kommit lite längre sedan dess. Eller har vi? Kanske inte har. I alla fall, vi tar och... Du hör den prata med mig. Ut andra sidan. Gjorde den. Ha! Perfekt. Precis på gränsen. Ska vi se. Se om vi hade någon nytta av den här uppe. Vi får logga in och se vad den tar. Ska inte gilla mig igen. Va? Varför då? Vi ska koppla in den. Jag vill... Hallå? Ja, man kommer ju hooked upp i alla fall. Coolt. Jag ser lite dum ut när det står där om man inte, och inte själva svampen har liksom kommit in. Den är inkopplad, men då borde jag ju kunna få... Det kan ju vara så att den här inte har ström. Men det har det. Okej, kopplar vi in den. Så. Nu fick jag lite nya grejer. Ja, men det är bra. Då täcker jag, för den andra tornet täckte ju här borta. Hade jag liknande. Så nu täcker jag ganska bra. De är bra. Där är nya. De här känner vi till. Ja, men det är bra. Och det finns 11 Mercy Threads. 52 stycken slugs. Blåa i huvudsak. Verkligen. Och vi har de mesta tänkbara och otänkbara typer av fiender här. Ja, men det är bra. Då är vi klar med det tornet. Då sticker vi iväg. Nu ska vi se. Där borta har vi Explorer.
Se, var är min bil någonstans? Där är min bil. Den ser rätt ful ut när den hänger så. Det är nästan som skulle ta och flytta den. Där kommer den. Ja. Ja, ja. Nej, där får vara. Så. Då beger vi oss till nästa ställe då. Och det är då oljestranden där. Där borta där jag har oljan. Och så ska vi klättra i berg där med. Så, vi har fått en slag och några monster. Jag vet inte, håller på. Oho. Wow, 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 kör försiktigt. Inte över kanten. Borde bygga en motorväg här istället. Anledningen till att jag inte tycker om att bygga motorvägar och sånt på det här, det är ju liksom, jag har ingen nytta av det. Jag kör ju ingenting här. Skulle jag vara så att jag... Jag har inte tagit allting från den här. Den här har ju varit på hur många gånger som helst. Aldrig lämna saker och ting. Så, inte slarvigt. För då riskerar man att bli av med djuren som finns här. Och de vill man ju ändå ha kvar. För de kan man ju döda igen och igen och igen och igen. Så länge wildlife och bär och så kommer tillbaka så kan man ju liksom ta dem igen. Sen är det vissa saker då som den här som ingen normal människa förstår varför den står där. Men det kan jag säga, det beror på att jag testade och bygga mina nya järnvägar där. Därför finns den där. Ingen där, ingen där. Bra, då kör vi över. Åh, hej. Jag har kommit en bit på byggnaden, men jag kände inte riktigt för att bygga idag. Därför gör vi det här istället. Jag är lite slö ibland. Har du varit mycket på jobbet så tycker jag det är bättre att kanske ja, ha roligt istället för att bara bygga. Bygga i sig är roligt det också. Fast jag är ju ändå roligare. Alldeles att jag kör igenom en bil. Oh, titta där. Så jag får upp min bil nu. Faran med att parkera när det finns bilar som kör automatiskt. Vad bra, nu är det natt också. Det är alltid skönt. Och massa äckliga spindlar. Oj, körde vi elden. Tråkigt. Här är det spindlar. Spindlar funkar inte så bra med automatiskt. Då kan man ta... Möjligt. Så. En bra spindel är en död spindel. Nu ska vi flytta på bilen när vi behöver köra igen. Så. Nu är vi på väg bort till oljestranden. Det är här borta vi i framtiden kommer bygga vårt stora oljeraffinaderi.
Det är ju ett tag kvar till det, för jag har inte byggt min stålfabrik, jag har inte byggt färdigt järnfabriken, jag har framförallt inte gjort klart min hemmabas ordentligt som jag har tänkt. Att jag har lite sådana småbyggande att göra. Problemet är ju att man ska jobba och när jobbet tar kraft utav en så orkar man inte spela på kvällen. Jag spelar ju bara för att slappna av, och när jag känner att det inte är spelande kanske är det som hjälper mig mest att slappna av, då spelar jag helt enkelt inte. Nu ska vi hålla oss undan. Att han kör på mig igen. Så. Då vill jag på honom också. Gillar vi. Och så lite nötter. Så. Berget vi ska upp för är det vi ser här borta. Det ligger ett skepp där uppe. Jag tror jag har tagit den. Eller så har jag inte dratt upp tillräckligt med ström. Och i så fall, oavsett, så har jag inte tillräckligt med ström för att kunna aktivera den utan att stoppa anläggningen här nere. Så. Här har vi en tillfällig biogasanläggning. Den drog igång. Den används inte just nu. För att jag har 240 megawatt. Megawatt. Och jag använder 0,3. Den är inkopplad. Nej, det är den nog inte. Nu ska vi se. Vi ska titta här. Den här då skickar ut. Vänta lite, är det det jag skickar? Nej, det är det ju inte. Jag skulle behöva tanka av den här och packa även sånt här för att kunna göra krut så att jag enklare skulle kunna göra vapen. Jag skulle behöva titta lite här nu då. Innan vi går och klättrar berg. Jag borde klättra berg, för det är ju det jag sa att vi ska göra. Den ger 10. 20. Nej, va? Jo. Då har vi 40. Ja, det har ju ett överflöd där ser det ut som. Då skulle jag ju faktiskt kunna göra det. Faktiskt skulle jag kunna göra det. Okej. Vi gör så att jag såg att det var ett monster som var igång där borta. Så vi börjar med att ladda. Så innan vi klättrar upp då så ska vi fylla på vår ammunition också. Så. Släng bort de här med. Fördelen med att lägga det här, det är att jag inte blir av med det när jag dör. Utan då ligger det i rymden. Eller vad man ska kalla det. Så. Fortsätter vi neråt tills vi hittar den. Och då fyller vi på den. Ser ni här? Då fyller den på sig själv. Och så fyller vi på med nobelisker. Då har vi 50 sådana. Och vi tar, så har vi dem också. Så. Och så tar vi lite bär. Bär är alltid gott.
Hur äter han bara? Eld och rörelse. Stämmer både i spel och verkligheten. Och för er då som inte vet vad det menas med, så är det det man lär i det militära. Att eld och rörelse ger skydd. Där ligger den också. En gammal. Trilligt. Så. Vi ska då upp på det högsta berget. Då ska vi se organization. Nej, arkitektur är det. Och så ska vi ha stege. Bygger vi stegen där. Och så börjar vi uppåt. Och så sätter vi den ovanpå där. Och så bygger vi den där. Och så är Iron Rod slut. Det är inte sant. Oh, ja. Det är en av dem som jag inte har gjort automatiska. Vi tar en grip metal och så sätter vi den där. Och så tar vi power. Så gör vi en power pole där. Så drar vi ner den hit. Så drar vi den vidare. Dit. Och så kopplar vi den så. Och sen drar vi en foundation lite snett uppåt. Så. Jag får nog börja klättra uppåt nu. Whoops. Och så sätter vi en där. Det kan jag göra. Jag kan sätta sång. Wow. Men jag ska ta mig själv upp dit utan att ramla ner och slå ihjäl mig. Så. Och så bygger vi nästa foundation. En liten bit upp. Och då måste det vara så att jag själv kan hoppa dit eller ta mig dit. Även om det är inte så stor risk, men det är viktigt att jag kan ta mig dit. Som sagt var, inte ramla av. Och så hoppar vi uppåt. Ooh, hej. Kan jag ta den direkt kanske? Ja. Tar vi bort den. Så, då kan vi ta bort den. Så. Jag får bara vara lite försiktig, för här uppe kan det finnas monster.
Det är ju dit bort jag ska. Jaha. Jaja. Vi hoppar vidare. Oj. Frågan är, ska jag ta den? Är den lite cool där nere? Är det lite som fan heter den? Saurumans öga i Sagan om ringen? Nej, jag låter den vara. Så. Jag är lite nervös att jag ska nå nästan hela vägen fram och så visa. Nej, det går inte. Nu är jag lite nervös för här uppe kan det finnas skit, nämligen saker som jag inte vill träffa på. Nu stänger jag av den. Och så hade jag inte laddat om. Hur korkat var inte det? Det här är en av de där riktigt elaka. Där dog den. Och så såg jag att det fanns en sån här borta också. Med lite elaka bin också när vänden var igång. Och de ville vi inte ha. Så, nu har vi tagit upp på dem också. Och det finns en till med bin. Varför är ni igång nu för då? Då tar vi lite medicin. Hade jag tagit den här tror jag. Det hade jag. Då är frågan om jag ska ställa den här. Den är väldigt vacker. Eller om jag ska ställa den... Jag tror, nej men jag ska nog bygga den här i alla fall. Och så kan jag dra kabel bort och då bygga en längre bort också. Då ska vi se. Kollar vi vad den här ser. Det täcker rätt bra. Så det finns ju ingen idé att lägga någon mer här uppe nu. Vi ska in och sätta den här inne. Det blir nästa grej. Vad har vi där? Keisher finns här uppe också. Jaha. Här har vi massa järnoder och grejer. Och sen har vi olja. Det är den vi ska göra ordning sen. Nu har jag ingen el som går emellan. Då kör jag väl att sätta en här uppe också. Men vi struntar det nu. Just det, den ska vi ha. Ladda. Är det stora? Ja, det är det. Usch.
Och han dog. Oops. Den här är viktig. Baxelit. Den är någonting vi kommer ha nytta av sen. För den används när man gör aluminium. Som vi senare ska bygga en fabrik för. Här någonstans. Så, då har vi byggt nästan alla torn. Har vi nu så vi kan bygga ett torn till då? Det har vi. Frågan är om vi behöver åka tillbaka. Vi får nog nästan göra det. Åka tillbaka och hämta mer iron rod. För det har vi lite ont då. Vi tar fallskärmen. Oj. Fallskärmen är ett smidigt sätt att ta sig fram. Där har vi en olja. Där har vi en olja. En olja. Och så tror jag det är en där ute också. Och så har vi använt en här. Största nackdelen med just fallskärmen är att det tar lite tid att komma ner. Största fördelen med fallskärmen är att det tar lite tid att komma ner. Så, då kilar vi tillbaka och så hämtar vi Iron Rod. Sen kör vi upp till Kristalldalen. Och så försöker vi klättra upp där. Och sätta upp ett torn där också. Så har vi gjort ett nytt där idag. Alltså det känns som att jag har spelat 20 minuter. Men i verkligheten är det här 42 minuter. Då har vi fått lite radartorn och fått lite bättre täckning på vad vi har för grejer och var vi har dem framförallt. Radartornen är bra. Däremot så fattar jag inte varför jag inte har... koppling till Iron Rods. Som med automatuppladdning, för jag har automatuppladdning på massa grejer. Men inte med en sån basic grej. Annars hade vi bara fortsatt bort där så hade vi kommit rätt. Hoppas jag inte att vi möter våran kära traktor på vägen ner här. Eller vår lastbil. Oj! Förlåt mig. Elefanten. Elefanten utan snabel. Så. Det ser lite slarvigt ut om man inte har byggt färdigt och det är bara en stor plattform som hänger löst i rymden. Eller i luften. Rymden är inte med luften. Men det är ju för att jag inte riktigt har disciplinen att bygga färdigt det jag ska göra innan jag börjar nästa grej. Som till exempel nu då, när jag bestämmer mig för att jag ska åka ut och bygga radartorn fast jag egentligen kanske borde... bygga färdigt järnfabriken så den äntligen blir färdig. Så börjar vi och så går vi in här bak och så fyller vi på järnet, eller järnet är det ju inte, men så, och så flyttar vi över dem där den där, så varför har jag en extra sån där för? Det ska jag ta. Den ska ligga här. Den behöver jag inte heller ha där. Så. Då ska vi se. Då ska vi se om vi kan hitta iron rods här någonstans.
där av Iron Rods. 2, 4, 6, 8, 10. Så jag vet inte exakt hur många jag kan ha. 1000 kan jag ha. Okej. Okay. 2, 4, 6, 8, 10. Och så har jag 200 på mig också. Det är perfekt. Så. Hur ser det ut här borta då? Den håller på för fullt. Bra. Den har slut på crystals och cables. Jaså. Då gör vi så. Tömmer vi den egna inventarien på crystals. Eller på cable först och så crystals sen. Så. Och så går vi hit. Och så lägger vi in dem här. Så. Nu bara tillfälligt hålla igång fabriken. Så. Och då är det, vad är det jag gör för något? Jaha, jag gör en crystal. Kristallostellatorer, ja, det är bra. De kan jag ha nyttjat av. Så. Okej. Okay. Då kilar vi igen. Och så tar vi och fixar ordning den sista radartornet. Är ni duktig på att vända hela 360 grader, fast jag inte vill egentligen. Vi ska åt det här hållet. Men om man överlever, om man hoppar. Nej, jag ska inte göra det. Däremot så överlevde de inte när jag körde över dem. Åh, vad tråkigt. En. Två. Ska vi se. Körde jag rätt nu? Nej, det gjorde jag inte. Nu körde jag fel. Jag ska inte åt det här hållet. Jo, vänta det där. Vi kan faktiskt testa att köra igenom. Det finns en grotta här. Jag kommer inte ihåg om man kommer när man kör det. Så vi kan testa det. Här borta finns det även kopparnoder, några stycken här nere. Och det finns även lite grisar här. Och jag tog det på båda två. Jättetrevligt. Hur man jagar vildsvin. Jag har inte ägat riktigt vildsvin. Men jag ska inte göra det med min egna bil. Så. Här kör vi in i det lilla grottsystemet. Här inne brukar det finnas spindlar. Oh ja, här finns de. Usch. Vi ska bara köra igenom och se vart vi kommer någonstans. Jag kommer inte ihåg det nämligen exakt var det man kommer ut. Här uppe fanns det tidigare en uraniumkälla. Men det verkar vara flytt. Nej, där är det. Gott och härligt med nu ska jag inte stå där. Så. Kör vi upp här.
ska vi se. Oj. Se om vi kommer fram någonstans. Oj, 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 det är den värsta sorten. De gillar jag inte. Jag är inte så förtjust i de stora spindlarna. De är jobbiga att ta död på. Är det is eller vad är det frågan om? Och halt eller vad? Och här var det massa spindlar. Oj. Se om vi kommer fram någonstans då. Kommer vi fram rätt eller kommer vi fram fel? Vi kommer fram fel. Inte här jag hade tänkt komma fram. Åh, oh, härlig. Ja, vi är här uppe, är vi. Okej, men där, här ska vi inte vara. Det här är ju fel. Det blir en liten omväg där. Och här uppe finns de riktigt jobbiga grisarna. De som är radioaktiva. Där har vi... Det var eldsprutande drakar. Nitrogen har vi där. Ingenting vi har nytta av just nu. Och där är en sån. Den är radioaktiv. Jag tror den här är radioaktiv. Eller så sprutar den. Bara otrevligheter. Oavsett så vill jag inte kliva av här just nu. Och det var fel håll. Kör vi tillbaka igen. Nej. Det här blev en omväg. Det var inte alls dit jag skulle. Där borta har vi ett radartorn. Där har vi ett radartorn som svävar fritt i luften. Jag orkar inte köra på dem just nu. De får leva tillfälligt. Oj. Det är väldigt hoppande idag. Så, kör vi ner för berget igen då. Det var inte hit vi skulle. Puff. Ja. Så. Oj, han också. Gud, jag går hårt åt djuren idag. Det är ju inte riktigt meningen, eller? Så. Kör vi igen. Oj, missade någon. Nej, det gör inget. Det är ju inte hit vi ska ändå. Det var en stor. Den är jobbig. Då kör vi den här vägen. Jag vet inte om jag har lagt ut filmen. När ni ser det, jag har lagt ut filmen om mantan. Så var vi här för ett tag sedan. Där var en till. Det är bra att det finns djur kvar fortfarande. För då kan man fortfarande göra mat och medicin till sig själv. Nu vill du bara följa lastbilens norder så kommer vi rätt. Jag tycker det här spelet är vackert. Jag vet att jag har sagt det förut. Men jag tycker det, verkligen. Och här är det två stycken som ska upp och ner. Så det gäller att hålla sig undan. Stor elak sater.
Så min tanke var faktiskt att vi skulle ta oss upp. Jag ska bara flyga lite. Att vi ska ta oss upp dit. Jag kanske skulle ta med mig den när jag åkte härifrån. Så jag vet om den räcker eller inte. Kanske inte skjuta den. Den är för lång. Okej. Bygger vi en meters foundation. Så snyggt och sånt hängande ingenstans. Vi kan så nära som möjligt. Vi kommer dit. Då tar vi bort de här. Så. Nu ska vi se, var är jag någonstans nu? Det känns ändå som jag har... Nej, men det kan... jag kan inte ha täckning här. Det här är nog bara sånt som jag har upptäckt. Så. Så vi gör helt enkelt så att vi bygger lite ramper uppåt och så hoppar vi till dem. Så hoppas vi att vi har bränsle så det räcker. Så. Jag utgår från att en sån här radar fungerar som en vanlig radar. Och det är att ju högre upp du passerar desto längre kan den nå. Eller är det radio? Ja, det är radio i sig som är det. Men jag hoppas att det fungerar på samma sätt. Så att jag inte liksom ger mig ut i helt onödan på alla de här äventyren. Fast äventyr är ju roligt. Nu ska vi vara försiktiga. Finns det en sån där så finns det monster i närheten. Vi ska göra så. Vi ska faktiskt placera en. Så det är lätt att hoppa till. Börjar slappna av där och plötsligt bara, oops, kom inte upp hela vägen. Så, bygger vi ändå uppåt så. Mest för att ha någonting att hoppa till.
Jag vet att jag ser lite fån ut när jag håller på och rycker fram och tillbaka. Men så det är när man lever sig in i spelet. Man duckar för saker och ting. De måste ju träda på sen vad det är för något. Det måste ju finnas monster här uppe någonstans. Jag har ju svårt att tänka mig att jag skulle kunna komma ända hit upp. Det gjorde det, ja. Två stycken också. Wow! Så, en död. Jag sa ju att det skulle finnas otrevligheter här uppe. Och ni trodde inte på mig. Au! Medicin. Död. Sätter nog det tornet här. Spelar nog ingen roll exakt var jag sätter det, men vi sätter det här. Lite fint så. Och så ska vi dra upp lite el. Så. Vad har vi där för något? Uran med en gul slogg i. Frågan är om den här är för nära egentligen. Vad sätter det? Så drar vi upp den hit, så drar vi därifrån till dit. Och så ser vi vad den här tänder upp nu för oss då. Så. Ja, lite mer får vi än vad vi hade innan. Väldigt mycket kol här uppe. Det är bra. Och Sam Orr. Lite krystor. Ja, men det finns en del. Och så tittar vi på monstren. Åtminstone två olika sorters. Vad är det? Det är tre olika sorters spindlar. Och så vet jag inte riktigt vad det är för något. Jo, det är de där som kastar sten på dig. Usch. Och fyra olika sorters monster. Och sen så finns det de vanliga. 9 stycken sammanslås och 28 stycken som sammanslås.
eller Börse Sveriges sommarslopp. Och så 85 stycken slogs ska finnas i det här området. Så. Just det, här uppe har vi en bland annat. Den ska vi ta. Vi lär ju inte komma upp här på ett tag. Oj. Oj, igen. Det är svårt att sikta rätt uppenbarligen. Och när väl siktar rätt så hoppar jag vidare. Så. Där borta ligger ett skepp. Troligtvis med hur mycket skit som helst. Så det tänker inte jag ge mig på nu. Så. Så nu tror jag faktiskt så att jag ska ta mig neråt igen. Först ska vi ta det. Jag gillar att det låter verkligen avlägset när man spränger. Det är inte sådär. Den lät närmare. Finns ju ingenting. Lurar ni mig? Jo, en börs i Sverige. På sin finns massa monster. Jag vill inte ha massa monster just nu. Så. Ska vi ge oss av ner till bilen kanske? Jag tror inte vi ska... Vi ska titta. Oh, där är en sån. Nej, då skiter vi i det. Vi hoppar ner till bilen. Borta var lastbilen. Så. Då har vi... Nej, vi tar dem också när du är här. Då har vi gjort lite nytta nu då, satt ut lite radar och fått tänt upp lite mer av området så vi kan se vad som finns här och inte finns här. Så att nu tror jag vi kommer att avsluta det här avsnittet så fort vi kommer tillbaka till basen. Sikta lite ovanför så träffar den jättebra. Och så håller jag mig borta från. Hörru! I fan i min. Så det är ju risken när man parkerar fel. Det är att det kommer någon lastbil och kör över den. Och nu kommer den andra också. Ja, men vi kilar innan han kommer igång. Så, då kör vi tillbaka. Som sagt var, tillbaka till hemmabasen. Vänta lite, jag vill ha lite svamp. Oj, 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 nej, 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 inte vattnet. Åh!
Så först tar man det upp i djuret. Sen kan man gå och hämta det man har kört ner i vattnet. Så. Klantigt av mig. Körde lite för fort. Explorer. Händer väl åt rätt håll. Så. Och så går vi in. Och så lägger vi in 100 bränsle. Så. Och så tar vi fram bränsle när vi ändå håller på. Fyller på mitt egna. Och så tar vi det gula bränslet. Vad är det jag gjorde av det någonstans? Så nu har vi tagit. Domolisker har vi tagit. Klosterbomber har vi tagit. De fyller vi på. Och men den är full där, så den behöver inte bli med. Vad är det gula bränslet då? Där var det. Så. Och så skickar vi ner dem. Den. Den. Och den. Så. Vi tar lite några spindlar här idag. Men de är borta. Nej, det var då. Nästa mig själv med. Slarvigt. Nej, min tanke var att det skulle finnas svamp här. Det brukar det göra. Men det gjorde det inte den här gången. Jag hade velat ha lite svamp. Men nej. Då skiter jag det. Inte för långt ut, inte för långt ut, inte för långt ut. Nej, nej, nej! Igen då så kör jag ner vattnet. Och igen så blir jag av med den. Trött på mig själv. Det är tur att man, kan, att man inte blir av med dem. Utan man bara kan... demontera dem och sen montera upp dem igen. Så, nu kör vi tillbaka. Här är vadstället. Här kan du köra. Inte där du körde förut. Så, flytta på dig. Så. Vi ska rakt fram. Jag är inte säker på att jag kommer ersätta allting med tågen. Jag kommer nog använda traktorerna en hel del. Eller lastbilarna blir det väl istället. Så. Då är vi tillbaka. Och vad ska jag göra här nu då? Och just det. Jag skulle säga tack för idag. Skulle jag göra. Och så ska vi omvandla de här till något nyttigt. 58 sådana. Hur många? 3 sådana och 18 sådana. Alltså mer drakar idag. Så. Vi börjar med Stinger Remains. 8 stycken.
vi hade där hade jag också 5 stycken. Så vi hade 9 stycken. Så. Men medan jag gör det här så tackar jag för mig. Och så på återseende. Nästa gång så blir det antagligen första delen utav järnfabriken. Som jag kommer förevisa. Men just nu, tack för den här gången. Så syns vi nästa gång. Ha en bra dag. Hej.